Hej och välkommen till 13:e avsnittet av Aktieskolan grundkurs. Nytt avsnitt kommer varje söndag klockan 18:00. Ifall du inte har sett de tidigare avsnitten, gör det. Detta är nämligen en sammanhängande kurs som går från A till Ö för dig som precis har börjat eller för dig som vill börja spara i aktier och fonder. I dagens avsnitt kommer jag gå igenom Avanzas plattform, hur den fungerar och vilka funktioner som är bra att ha koll på. Jag kommer också gå igenom hur man ändrar courtageklass så att du inte betalar onödigt mycket avgifter när du köper aktier och fonder. Jag kommer gå igenom mobilappen, för det finns redan många guider ute på YouTube har jag sett där man går igenom hemsidan. Och av ren erfarenhet så är det väldigt sällan man använder hemsidan. Det finns tillräckligt med funktioner i appen och det är den man använder till vardags. Jag vill också nämna att appen ser lite olika ut beroende på om man använder Android eller iPhone. Jag använder iPhone i den här videon, men grunden är densamma även om utseendet kan skilja lite. Tryck gärna på prenumerera så att du inte missar kommande avsnitt. Först vill jag nämna att detta inte är mitt eget konto utan det har jag lånat från en anonym person. Men i alla fall, så här ser sidan ut som du möts utav när du loggar in i appen. Det är översiktssidan. Längst upp har du lite statistik som rör hela ditt sparande. Så ifall du alltså har flera portföljer, alltså flera konton, så är alla konton medräknade i den här statistiken som visas här. Och du kan välja tidsintervall och du kan också välja om du vill visa statistiken i pengar eller procent. Någonting som förbryllar många, det är att det kan skilja mellan procent och pengar. Du kan till exempel ha gått plus i procent men du har gått back i pengar och tvärtom. Jag tänkte jag ska försöka förklara varför det kan bli så här. För att det är väldigt vanligt att man reagerar på det här precis när man har börjat sitt sparande. Jag kommer vara tvungen att kika lite på mina siffror här, men jag hoppas att du hänger med. Säg att du har satt in 100 kronor och på de här gör du 10% avkastning. Så då har du helt enkelt 110 kronor och du har gjort en avkastning på 10 kronor och 10%. Så långt är vi med. Du har gjort 10% avkastning på 100 kronor så du har 110 kronor nu. Sedan sätter du in 1000 kronor och därifrån gör du en förlust på 2%. Du kommer ju fortfarande ha gått drygt 8% plus då på ditt sparande, för du gick ju 10% plus sen innan och så gick du 2% förlust, så att du ligger fortfarande 8% plus. Men när du satt in 1000 kronor så hade du ju helt enkelt 1110 kronor. Och när du då går 2% förlust på de här så kommer du att ha gått förlust med 22 kronor. Alltså 2% på 1110 kronor är 22 kronor ungefär. Och räknar man då av de 10 kronorna som du gick i vinst så gick du alltså back 12 kronor. Och det är det du totalt har gått back i pengar. Du har gått back 12 kronor samtidigt som det ligger 8% plus. Det kanske är lite svårt att hänga med på, men det är ändå logiskt så att om det händer dig så är det inget konstigt. Det är inte fel i systemet, vilket jag trodde när det här hände mig första gången. Nedanför finns dina konton. Eller dina portföljer om man hellre vill kalla det. Så beroende på hur många konton du har så ligger det olika många här. Och de kan du klicka in det på för att få specifik statistik för respektive konto. Och det kommer jag gå in på lite senare. Och under kontona så har du även lite snabbknappar för att flytta värdepapper, sätta in pengar, ta ut pengar och sådär. Under fliken värdepapper samlas information för hela ditt sparande.
Så att har du flera konton så är alltså alla konton medräknade här. Längst upp har vi lite allmän information, till exempel utveckling sedan start. Den ska inte förväxlas med den faktiska avkastningen på ditt sparande. För här räknas bara det in hur det har gått för de aktierna du äger nedan, alltså de du äger just nu, och hur de har gått sedan du köpte dem. Så att den här personen till exempel, den här personen har nyligen sålt av sitt innehav för att göra upp en ny strategi och köpa då de aktierna som står i listan här. Så att utvecklingen sedan start matchar inte med den faktiska utvecklingen för personens sparande. Vi kan också se hur mycket pengar vi har på kontot och hur mycket som inte är placerat i värdepapper, alltså hur mycket som är tillgängligt att köpa för. Nedanför ser vi hur aktierna har gått idag, eller fonder om det är det man har på konto för den delen, men i det här fallet är det aktier. Och den här uppdateras i realtid, precis som värdet för hur mycket pengar som ligger inne i aktier eller fonder. Trycker man in sig på en av sina aktier så får man information om just den aktien, hur den har gått idag, vad aktiekursen står i, hur utvecklingen ser ut sedan köp, både i procent och i pengar, antal aktier man äger, vilken inköpskurs man har och till sist hur mycket aktierna i bolaget är värda och vad man totalt har köpt dem för. Här kan du också trycka dig vidare ifall du vill köpa fler aktier eller ifall du vill sälja aktier. Under transaktioner så ser du alla transaktioner. Det kan vara till exempel insättningar och uttag, men också köp och sälj av aktier, fonder eller annat. Och du har också en flik där som heter pågående transaktioner. Och det kan vara till exempel ett uttag som ännu inte har processats. Eller så är det att du kanske har lagt en köp- eller säljorder. Om vi säger till exempel aktier. Den ligger ute i orderdjupet på marknaden. Men du har fortfarande inte blivit matchad med en köpare eller säljare. Så ordern har inte gått igenom. Den ligger bara på marknaden. Då kommer den ligga under pågående. Och det är samma då om du har lagt en köp- eller säljorder på fonder som ännu inte har nått bryttidpunkten. Så att den har helt enkelt inte processats än. Då ligger den också under pågående transaktioner. Längst upp under fliken händelser kommer alla händelser upp som är relevanta till de bolagen du äger aktier i. Det kan vara till exempel finansiella rapporter, alltså årsbokslut, kvartalsrapporter och sådär. Men det kan också vara aktieutdelningar som ligger i pipeline. Så att det kan vara bra att ha lite koll här så att man vet vad som ligger i pipeline i de bolagen som man äger aktier i. Sen har vi ytterligare lite statistik. Du kan välja ifall du vill ha statistik för hela ditt sparande eller för specifika konton. Och här ser du dels värdeutvecklingen i pengar, både för samtliga värdepapper men också vilka som har gått bäst respektive sämst. Och du kan då välja tidsintervallerna idag, en vecka eller i år. Under fliken analys får du ytterligare information om ditt sparande. Du kan till exempel se hur mycket pengar du satt in respektive tagit ut, antingen per år eller per månad. Du kan också se hur mycket aktieutdelning du har fått, också per år eller per månad. Sen kan du också se din fördelning, alltså hur mycket av dina pengar som är placerat i till exempel fonder respektive aktier. Men också hur mycket pengar som är placerat i respektive fond eller aktie. Jag kommer inte trycka mig in på alla de här flikarna för att det är ganska självklart när man klickar in sig där hur informationen ser ut. Och jag tror inte att det kommer ge något större värde och vi har redan tillräckligt mycket att gå igenom idag. Så vi går vidare till nästa flik. Nästa flik är nyheter och det är nyheter som är kopplade till de bolag eller fonder du äger aktier i. Och det kan vara allt mellan himmel och jord. Men det är till exempel finansiella rapporter, det är insiderköp, alltså om styrelse eller vd har köpt aktier i bolaget eller sålt aktier i bolaget. Men det kan som sagt vara allt mellan himmel och jord. Det kan vara nya ordrar från storkunder, mängder med grejer.
Men det är bra att ha lite koll där. Kanske gå in någon gång i veckan och kika över de nyheterna som kommer ut så man vet vad som händer i bolagen man äger aktier i. Nu går vi tillbaka till startsidan och trycker in oss på ett specifikt konto. Först möts vi här av en identisk sida som den andra som heter värdepapper som är övergripande. Skillnaden är att den här sidan då är specifik för det kontot du har klickat in dig på. Ifall du bara har ett konto så kommer all information vara identisk. Men om du har flera konton så är den här informationen alltså bara för det kontot du har klickat in dig på. Här har vi också fliken för nyheter och detaljer som är statistik och transaktioner. Men som i detta fallet då bara gäller det kontot som du har tryckt in dig på. Nu lämnar vi vårt eget sparande kan man säga och går över till den allmänna delen av Avanza-appen. Här har vi bevakningslistan. Här kan du lägga till bolag som du vill ha lite koll på eller fonder för den delen. Du behöver nödvändigtvis inte äga aktier i de här bolagen utan du kan välja precis vilka bolag du vill lägga till den här listan. Ofta kanske det är då bolag som, ja men de här kanske jag skulle vilja köpa aktier i men jag vill ha lite koll på dem först, se vad som händer. Och du lägger till bolagen i den här listan genom att klicka dig in på aktien du vill lägga till. Och sen så längst upp till höger så finns det ett häftstift. Där klickar du för att lägga till bolaget på din bevakningslista. Du kan också ha flera listor och du får välja då vilken lista eller vilka listor du vill lägga till bolaget på. Klickar man sig in på marknader så finner du där alla indexen, eller inte alla men många index. Både svenska och globala och utländska. Scrollar man ner så hittar man värdeutveckling för till exempel råvaror, ränta och valutor. Under fliken utforska. Det är här man söker upp eller kikar efter nya aktier. Här har Avanza själv gjort lite olika listor. Det är till exempel mest ägda aktierna, vinnarna idag, förlorarna idag och så vidare. Här kan du då klicka in dig på en kategori och där får du upp då en lista på de bolagen som finns i den här kategorin. Det är också längst upp på den här sidan som man söker efter aktier. Så ifall vi söker då på Investor till exempel, som är ett välkänt investmentbolag, så ska jag visa hur det ser ut på en akties informationssida. Först och främst kan jag återkomma till det här häftstiftet där du lägger till bolag på en bevakningslista. Det har du här längst upp till höger. Bredvid det så har du en symbol som ser ut som en klocka. Det är kursalarm. Man använder väl det lite olika mycket. Jag använder nästan aldrig det. Men här kan du ställa in ett alarm på det här bolaget som då kommer skicka en notis till din telefon när kursen antingen överstiger eller understiger den kursen du har fyllt i. Men nedanför där, först ser vi lite information om hur aktien har gått idag. Utvecklingen i procent, utvecklingen i pengar, nuvarande aktiekurs, men också högsta och lägsta aktiekurs för dagen. Sedan har vi ett diagram som visar hur aktien har gått rent visuellt. Här kan du välja lite olika tidsintervaller. Trycker man på de 3 prickarna finns det lite olika val för diagrammet. På kugghjulet längst till vänster kan man klicka på, ja, här kan man välja exempel hur grafen ska se ut. Något som jag brukar trycka i är det som heter köp och sälj. Det betyder att ja, du ser på diagrammet vart du har köpt och sålt och du kan också klicka in dig och se hur mycket du har köpt och sålt för. Men de här olika typerna av diagram då, ja, oftast så brukar man använda ett vanligt linjediagram, men jag brukar använda på mitt eget konto något som heter candlesticks. Jag kommer gå igenom mer de här olika diagramtyperna i nästa kurs. Men man kan säga att den visar lite mer specifikt hur varje dag har gått. Klickar man istället på vågen så dyker jämförelseindex upp. Och det är alltså den här gula kurvan ni ser i grafen. Och jag har då valt att jämföra
aktiens utveckling med OMXSGI. Längst till höger finns verktyg för teknisk analys. Till exempel glidande medelvärde. Det är någonting som jag kommer gå igenom mer i den mer avancerade kursen. Så jag kommer inte gå in på det jättemycket för att ni kanske ändå inte vet hur man använder de här. Men det finns där i alla fall när ni lär er mer om teknisk analys. Under diagrammet har vi mängder med information om aktien och bolaget. Jag kommer inte gå in i detalj på det för det skulle ta jättelång tid. Men du har till exempel olika nyckeltal som jag också kommer gå igenom i den mer avancerade kursen. Sen har du vem som är vd, vem som är ordförande. En kort beskrivning av bolaget, vilka fonder som innehar aktier i det här bolaget och så vidare. Du kan också se hur många aktier bolaget består av, bolagets börsvärde och så vidare. Och i de andra flikarna där kan du också se till exempel orderdjup, kalender för rapporter och utdelningar. Du kan se nyheter om bolaget och lite sådär. Men jag tycker att ni ska klicka er runt här och om det är någonting specifikt som du undrar över, skriv en kommentar så ska jag försöka svara på vad den specifika saken betyder. Till sist ska jag visa hur man ändrar courtageklass så att man inte betalar onödig avgift. Det kan man tyvärr inte göra i appen så vi skiftar till hemsidan här. Då trycker man på profil och sen vidare till courtageklass. Och för dig som inte har sett mina tidigare avsnitt så kan jag säga lite kort att courtage, det är någonting man betalar varje gång man köper eller säljer aktier och fonder, som är en slags handläggningsavgift kan man säga. När man skapar ett konto på Avanza så hamnar man automatiskt i courtageklass mini. Men det finns faktiskt en lägre courtageklass. Den syns inte här för den här personen har kommit över 50 000 i sparande. Men om du inte har mer än 50 000 på kontot och du har aldrig haft det, så finns det en lägre courtageklass som heter Start tror jag den heter. Och då har du helt gratis courtage på alla bolag på Stockholmsbörsen. Så att så länge du inte har mer än 50 000 kronor på kontot och du har aldrig haft det heller, så gå in och byt till courtageklassen Start som jag tror den heter. Och så att du verkligen får då gratis courtage på alla bolag på Stockholmsbörsen. Det var allt för idag. I beskrivningen har du en länk till Avanza. Så ifall du vill skapa ett konto eller bara är nyfiken på plattformen, klicka på länken så kommer du direkt till Avanza. Ifall du gillar den här videon, ge gärna en tummen upp och tryck på prenumerera så att du inte missar kommande avsnitt. Nästa vecka kommer jag att prata om lite grundregler som man bör ha i åtanke när man bygger upp sitt sparande. På hemsidan ekonomiskfrihetforalla.se finns den här kursen som bok att köpa för en billig peng. Det är den som står där bredvid. Så ifall du vill ha tillgång till hela kursen nu direkt, ifall du vill ha en bok som komplement eller ifall du vill stötta den här kursen, kika in på hemsidan. Jag blir också jätteglad ifall du vill skriva en kommentar om vad du tycker om den här kursen. På det sättet hjälper du mig att göra den här kursen så bra som möjligt. Jag vill också tipsa om Facebookgruppen som också heter Ekonomisk frihet för alla. Jag lägger en länk i beskrivningen. Där kan du delta i diskussioner och få tips från andra medlemmar. Men nu tackar jag för idag. Hoppas vi ses nästa vecka.